gece mısıvan bunlar da rufir tahir u tahir bayız ne darlanır son fenga adlar stoy taranar finur han laytar men laytar han finur Det känns så fel att vara utan dig. Aldrig trodde jag väl på att det skulle sluta så. Mina drömmar. Jag smakar bara värre och värre. Nej, vi mår inte den senaste dag. Det här lovar vi. Ja, jag är helt färre inte. God morgon. Ja, nej. Ja, god dag. Du, är väl några signer? Nej, vad säger du? Signer? Klockan lagen tolv? Jag vet, sagt du, jag var... Är det lagen klar? Ja. Jag vill bara skaffa mig innan sköna sammanhang. Ja, ja, det gör du ju senast vik. Ja, på jag som inte har ryttjade. Kanske så har jag varit här. Jag ska nog ordna det här. Hallå? Hallå? Så på det igen. Är du här än? Hur är det att du sörst ut? Du sörst fruktelig ut. Men du lovar ju, Joel. Marsanna, gå Ja, men du lovar ju, Joel, att du där skulle vara tullig till arbete. Du lovar ju, att nu skulle vara slut vid kola, ja? Inte mer att kolla, du ska få ut av bygg, bostad från flästingen i halv. Ja, morgon, ta lov. Nej, hur du får kölskapen att mer att kolla. Nej, nu säger jag stopp. Nu säger jag stopp, nu är det nok. Ja, Marsanna, allvarligt hos. Det är helt störst i Janu. Jag spår om det är helt stor. Helt störst, ta lov. Jag kan inte fortälla dig mig, men det är helt störst. Ja, men då säger du ens nu, Josh. Säger jag det? Ja. Du blev via mellan att ringa den i halv och säga att vi öll som var inne i klubben. Vad säger du? Ja, inne i klubben, ringa den till professoren. Du säger att du har lovat att finna en artur och att professoren har lovat dig lätt till det du sörjer för dig. 20 000 kronor. Och så skulle du att läsa och du får vi med till Paris. Men det var så lojt i kyl att jag gör att er nöjdes att drassa dig. Ja. Tror jag inte att höra att det är... Ja, ska jag ha det över tonen? Ja, tack Marsanna. Ringa den, ja, allt det. Tack Marsanna. Kvar var jag utan dig? Jag älskar dig, vad varst du? Jag vill inte mossa till, du stänker av gamla kona. Ja, Marsanna gå. Åh, som du fick. Du är kanske inte kunna långt med 1500 kronor. Du säger själv, för jag tog 1000 kronor så hade ni det, alltså. Det snurrs bara med en liten löt. Ja, det vet jag, hvis du fightar efter så kanske jag. Jo, det är jag. Jo, tack för det. Ja, men if I had earned it, so come you after. Wish me luck as you wave me goodbye. Cheerio, here I go on my way. Wish me luck as you wave me goodbye. With a cheer, not a tear, make it gay. Give me a smile, I can... Ja, det är jag lejtar och finnor, det är kriper då, det är finnor. Finnor gav mig lejtar kräk var i skuti och akvann ett hos vi. Jag vet bara att om två, och jag säger två personliga, inte betala lejen och arn klockan två, sätta bak. Så kommer du omgång då jag betala näkran du. Hör du? Så sänd jag sinerna ut till dig. Här är färre efter örmen om fisk. Inte sinerna! Inte sinerna! Böja! Hallå, Nå, omkyld, jeg visste ikke du tar seg telefonen. Til Torgrymmer, han vil ha løgene, nå! Kjør meg her telefonen, da. Hallo?
Ja, tion tosa vi leit. Jeg må si at jeg, årsaga. Jeg har pura glemt alt om leina. Jeg er helt så pura sikkert at det var posthusen i senast vike. Og ta den, men jeg vet ikke hva. Jeg tok feil. Jeg leitar innestået og tok feil. Jeg har ikke alle arbeidene av feilene, men kan gledelig opplyse at jeg leitar innestået og har galt i husalegn. Ja, du kan ståle på meg. Det er 20 minutter siden. Og Kjolt Finnur, som vi så inn av Mercedes, han vittnet da. Ja, det er helt det passet. Det er annars enda det som Sigmund og Brest så. Vi høtte noen under armen. Altøy, Kjell! Altøy! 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 Vi fikk annars en kanonsæk i Jar. Nå? Jeg var vondt ved professoren i Jar, det var ikke... Han kunne ståle rinsen fra henne. Og han bæs om jeg vegna byrået i sjål, han finner det av hver, hver og hver. 3000 kroner skulle få 84. 3000? Jeg er etter hvert av fyra. Jeg fyrer kan hva han leverer der seneste dagen. Jeg gjør det ikke, John. Jeg kom ikke helt på hans. Jeg må fære. Halka 3. Kan man alltid standa skjulere for jeg er sånn dydsmønster nå. Ja, jeg må ha fædre av professoren. Kanskje er han i klubben, bor jeg nå. Jeg må huske meg om. En enkelt av kåla, kanskje, så huske man bedre. Jeg halte, ja. Ja. Nå ligger dette så vel av ven. Ja. Jeg ikke kunne skrive en av kåla, ja. Du skyldar altså 300 verst out. Det er bedre som skytt til. Ja, shit. Kan du ikke tenke det er ordet som pant? Det er et arvast ikke lengt etter familie. Lenka befekta at jeg flyger inn trije hver vidtja i 1618. Stavar. Enkeltal av doptan? Ja. La det bare være en enkelt av doptan. Her er god, så kjøper man ikke tvær for det. Ja, takk for det. Fy far olukka. Professoren er ikke veri her. Nei, han er ikke. Men organisten, han er bra. Ja, fina grei. Han pleier å vite rå. Stretcher ord ikke til tværa treat. En til organisten, da signer vi. La deg være dobbelt der. Gjør så vel, organisteren, en dobbelt til tøyen. Vær tøkken. Kalti ta som kolast i kola. Ja, jeg glemte du skulle bare hava ein uistherning. Ja, let om gikk at du. Vi øren og øren lag av, men tu er ikke huskod om hva ringkring som professoren kan være, ja? Vi hongt og noen opplatt noen tak hver med kvakk, og kvart innom sjautas nutjunda gjøren er tidsje ui dimpelin. Er du viser ut høy? Klokkan er nekk. Merkur møyest og vær færum mea. Farvel. Han fór. Hva segir han? Takvæne. Det er eit nøy yri vi ungun støy i talmål. Men er her atre måte er samtland av heilasbun og kviamål. Aha, kviamål. Varsgoid, så må jeg spyrja finn atre. Han veit alt sårut. Ein enkla kola treat, kanskje.